Salt är någonting som vi alltid använder i matlagning. Nu ska jag visa hur man kan ta saltet till nästa nivå. Jag har förberett med ett vanligt grovsalt som man fryser. Anledningen till att man fryser det är för att örterna ska stanna så gröna som möjligt när man mixar det. Sen har jag förberett med lite plockad bladpersilja. Anledningen till att man plockar det är för att man inte vill ha för mycket stam. Då blir det för mycket fiber i saltet. Ner med lite blad. Och så kommer vi också använda oss av koriander. Då knäpper vi igång. Här vill man ha full fart så kort tid som möjligt så att saltet håller sig kallt och örterna håller sig gröna och fräscha. Lite mer salt bara. Den är bra. Förvara saltet i en plastlåda av något slag. Förvara salt i frysen så håller det sig grönt och fräscht superlänge. Svårare än så här behöver det inte vara. Här har du ett gott grönt salt. Superenkelt och supergott. Lycka till!